Det handlar om 22 000 kvadratmeter kontor för bland andra Axfood, Hemköp och Mekonomen och 8 000 kvadratmeter butiksyta för restauranger och affärer i centrala Stockholm. Omfattande och heltäckande miljö- och hållbarhetsarbete. Torsplan har byggts enligt Green Building och certifierats enligt BREEAM Excellent. Det är också en av NCC:s mest lyckade projekt under 2013. The success of Torsplan was possible because of a great teamwork from all involved, especially the different companies within NCC. Till sommaren planeras byggstart för Torsplan etapp 2, med ambitionen att bli först i Sverige att nå högsta möjliga nivå på miljöcertifiering. We will go from BREEAM Excellent 2013 to outstanding in Torsplan phase 2. And that is possible because of good site conditions and a great team that has experience and great ambition.